Charlie Eklund var på väg fram. Jovic skjuter i mål! Uppe i vänsterkrysset, Marcus Jovic visar att han har krutet torrt. Lundell sargar den bakåt till Eliasson. Magnusson in framför kassen. Där står han, Kim Garnevik. På returen håller han sig framme. Rosenvall tappar bollen och så utnyttjar Kim Garnevik det på nytt. Han iskall när Pettersson kastar sig och drar bort ställning Sirius. Rosenvall. Söderqvist, och där kommer i alla fall en reducering. Kasper Broby, lagkaptenen, hittar rätt vid högra stolpen. Och det är Rosenvall. Söderqvist som sätter den upp i taket och det är 2-3. Mycket fint straffskott bakom Ekström och det är ytterligare reducering efter 15:48. Oskar till Lindqvist. Ska de hinna med till avslut? Ja då, det gör de, och så gör de det så snyggt. Vinna Mäki från Johansson som gör ett litet cirkusnummer. 19:34, psykologiskt viktigt. Inte resulterade i något skottläge. Jansson skjuter i mål. Ett snabbt rappskott efter bara 40. Vinner duellen. Inte riktigt. Skog, jo. Han skjuter upp i krysset. Så gör det så snyggt. Anders Skog vinner duellen till slut. När jag trodde att Sirius hade fått tag i bollen. Och där är han framme igen. Kim Garnevik och gör ett hattrick för eftermiddagen. 3-6 efter 3:58. Neumann. Broby skjuter i mål. Snyggt. Rappt skott av Kasper Broby. Johansson till Linnamäke. Jovic. Och så skjuter Lindberg 4-7. Efter det att det var ett riktigt klapp-klapp-spel från in riktigt skottsektorn. Broby. Där kom läget i alla fall. Snyggt kombinationsspel. Slutar med att Mikael Jansson med ett rapp skott från vänstersidan gör ställningen till spel 6-5. Pettersson har lämnat kassen. Broby. Och så in framför kassen där. Smyger han in Alex Neumann och gör 6-7. 18-11 när